Du turnerar, det är bra. Men det har kommit några erbjudanden här som vi skulle kunna titta på. Ja, vad kul, så länge jag kan stå för det så, absolut. Ja, men precis, det är viktigt att bottna i rollerna. Så, först, danskt indie-drama. Mm. Du spelar en ung svensk som har förlorat sig själv och söker livsnerven på Istegare. Okej, okay. Kommer det vara naket och sånt då? Det är naket och sådär, jajamän. Då får jag nog passa på den, jag vill inte... Då passar vi, nej tack. Yes. Nästa. Fältkomiker för svenska FN-styrkorna. Gillar du försvaret? Ligga i tält? Putsa på kängorna? Ja, jag klarar ju lumpen i försvaret. Ja, men då så. I en vecka sedan var jag tvungen att avbryta, jag fick en hemsk förkylning så att jag vet inte. Okej. Byggvaruhus kör en bygga-altan-kampanj. Är du deras händige kändis? Ja, jag har fått ihop lite smörknivar i slöjden och sådär. Och ibland har jag fått ihop IKEA-möbler också när instruktionerna har stämt. Ja, så att, ja men den tar vi. Sverige är vid ett vägskäl. Miljontals svenskar känner inte till att det redan finns överenskommelser i just deras bransch som påverkar deras vardag. Arbetarna går hand i hand med facket. Facket går hand i hand med cheferna. Jag ska försöka reda ut vad den här totala avsaknaden av killer instinct gör med vår arbetsmarknad. All right, so tell me, what do you do here? I work as a senior developer here at Ericsson. Yep. From past 6 years, and it is pretty good. What do you like then in Sweden? Especially the work-life balance. In India, the work culture is something different. So you have to work for long hours. Great. And your manager doesn't understand your situation properly. That's great, but don't you think it's a little bit too lenient sometimes, a little bit too lazy, as you said earlier before we started filming? No, not exactly, because even though if you work long hours and if you are not productive, then it doesn't make sense to working for so much long time. So if you are productive and working for only 6 hours, then it makes sense. So 6 hours? If you are working for 6 hours, it's okay. It makes sense. I think perhaps your boss is going to see this, so perhaps we should do it again. How long do you work, you say? We work for 8 hours yeah. here. Yeah. Messai, actually, it's the time to pick up my son from school. Can we tag along? Yeah, you can come with me. That would be great, yeah. All right, but seriously though, you could have chosen to work like anywhere in the world, right? You could be on a beach right now in the Bahamas with a nice coconut drink and you could be playing with some castles and stuff and be like, hey, yeah, daddy, you're from... But Sweden, why? As I said, I traveled around many countries. I was even applying for jobs in US, Germany, Finland, Sweden. Then I realized, okay, the place is nice to work. You get all the opportunities. You are flexible in your work. Not only work, but living in Sweden is also nice. In India then, what about these things, you know, called unions? How did you fight them in India and how did you win the battle against them? That is an unfortunate thing that we don't have unions in India. Great. Especially for white-collar employees. Oh. So there are no unions. So you have to fight your battle by yourself. Well, thank you for this interesting thing you told me about the comparison between India and Sweden. Oh, it's a snail, I think. You know, like one of these. Samtidigt kan man ju inte låta bli att undra om de här killarna är vana att jobba 14-15 timmar i Indien eller Silicon Valley, men bara 8 timmar i Sverige. Borde inte det vara dåligt för Sverige? Borde inte vi hamna sinnessjukt långt efter? Okej, okay, Anders, berätta för mig, vem är du? Jag är Anders Jorén, jobbar på Nyckeltalsinstitutet. Det låter ju som en statlig myndighet, men det är faktiskt ett privat företag som jobbar mycket med att kartlägga hur det ser ut i svenska arbetsmarknad. Om man tänker så här, det jag är lite orolig för jag har pratat med lite folk och vissa säger att det är så härligt att komma till Sverige och arbeta. Man får hämta barnen lite när man vill, man får gå och träna.
Det här kan ju inte vara bra för lönsamheten, tänker jag, för företag. Ja, det beror på. Aha. Det beror på hur du påverkar ditt sätt att arbeta när du verkligen arbetar. Och det viktiga är egentligen inte hur många timmar du arbetar. Det viktiga är vad du gör på de timmar eller den tid du har till förfogande. Men menar du då att, alltså, att om de som är anställda är liksom i psykiskt och fysiskt topptrim, så kommer de prestera bättre? Är det så att jag blir väldigt mycket effektivare på eftermiddagen om jag tar en 20 minuters tupplur mitt på dagen, då tycker jag vi ska göra det. Jag gillar dig. Snälla. Men i andra länder ser man ju ibland piskor som kommer fram. Han såg kanske inte bokstavliga piskor, men att det verkligen är management by fear. Det är inte bra, nej. Det är inte bra. Nej. Många företag lyfter fram det här idag att det är jätteviktigt att vara en attraktiv arbetsgivare. Och att vara en attraktiv arbetsgivare, det handlar till exempel om att ge möjligheter till friskvård. Det handlar om att kunna kombinera föräldraskap med ett effektivt arbete. Det handlar om att ge de anställda förutsättningarna att kunna göra ett bra jobb samtidigt som de kan ha ett bra familjeliv. Så summa summarum egentligen det du säger mellan raderna, det är att Sverige är lite bättre tack vare det här. Jag tror att vi har kommit rätt långt i Sverige, och i våra kartläggningar har vi konstaterat att vi blir mer attraktiva, vi blir mer jämställda, och det finns signaler på att vi ändå skapar en ännu bättre hälsostatus. Men då får jag tacka dig, Anders, för din tid. Jag har blivit något smartare, känner jag. Tack själv. Ja. Nu måste jag hasta vidare. Ja, jag också. Vi kör. Nu har jag bara sånt glutenfritt bröd. Tror du det går bra att mata dem med det? Nej, man ska inte alls mata dem på sommar. Ja, det ser man. Jag ska erkänna, även om jag arbetar extremt hårt, så har jag aldrig slitit mot en stämpelklocka 9-5, 5 dagar i veckan, 46 veckor om året. Om man nu jobbar i en sån bransch, kan man då inte längta efter lite friare tyglar och färre bestämmelser? Det är dags att dra på sig blåstället. Jag känner igen, det är en låda. Ja, du kanske har sett sånt här på TV någon gång. Ora. Mimi. Okej. Okay. Du är alltså förbundsdirektör för kompetensföretagen, förstår jag det rätt? Ja, stämmer bra. Vad innebär det? Ja, man är ansvarig för en branscharbetsgivarorganisation, i alla fall kompetensföretagen. Vi har 800 medlemsföretag som jobbar inom bemanning, rekrytering och omställning. Oliver då, du är kompetensanställd du? Jag jobbar som konsult inom lager för Manpower. Är det ungefär det som jag sa fast med andra ord? Nej. Hur är det annars på arbetsplatsen då? Är det mycket regler och sånt där att följa? Eller? Det finns lite regler, men det är ganska flexibelt. Jag jobbar ju för Manpower då, så jag har ju kollektivavtal, vilket känns bra. Det gillar du? Absolut. Ja. Nu ska vi över till någon som kanske inte är lika förtjust. Vad säger du? Kollektivavtal? Ja, men det tycker vi om. Alltså, det var vi som uppvaktade facken för att få till kollektivavtal också. Visste ni inte vad kollektivavtal var? Absolut. Ja. Men för oss är det viktigt att vi finns på hela arbetsmarknaden. Vi vill kunna erbjuda schyssta, trygga villkor till våra anställda, men också en kvalitetsmärkning mot våra kunder. Och så välreglerat kanske det inte ser ut runt om i Europa. Så svenska Oliver, han är kanonnöjd. Absolut. Men en tysk Oliver, det är Oliver. Han skulle ha stå här och vara surmulen till exempel. Förmodligen. Kanske. Ja. Nu är det dags för en liten överraskning. Jag har tagit lådan. Det blir lite kaffe. Känner du igen, och även du kanske? Ja. Ja, trevligt ändå vi har det. Ja. Varför inte det en självklarhet i andra länder det här med kollektivavtal? I Europa kanske det är så att man oftast litar på att via lag reglera. Och i Sverige så har vi större möjlighet att reglera villkor mellan fack och arbetsgivare. Men varför anser ni ändå att det är värt att ha de här avtalen i Sverige? Nej, men med schyssta villkor så kan vi locka till oss en ny kompetens, få längre uppdrag hos kund, och därmed har vi tillsvidareanställda med schyssta villkor som blir kvar i branschen. Håller du med om det han säger? Många kanske tänker som bemanning som någonting som ett delmål, men för mig så är det inte det. Jag skulle kunna jobba med det här i framtiden och tycker det är jättebra. Och vad ska du och Oliver gå och göra nu? Jag tror vi ska avsluta kaffet till att börja med. Bra, för jag ska strax få med den här lådan tillbaka till en kille som är stad. Slutsats från den här grävande reporten. Det finns absolut de som säger att vi mår bra av kollektivavtal. Och när vi mår bra, mår våra jobb också bra.
Och när det går bra för en bransch betyder det kanske också att det kommer gå bra för just dig. Typ så i alla fall. Den svenska modellen. Välkommen hit. Bonjour Axel. Auf Wiedersehen. Ciao.